också en ny YouTube-kanal med det lite käcka namnet Veckans Hesselbom. Här tänkte jag publicera sånt som jag vill dela med folk, och det kan vara lite skepticism, det kan vara lite retrocomputing, det kan vara shoutouts, det kan vara allt möjligt. Det innebär att jag kommer att kunna göra lite reposts från min gamla kanal också, som jag nu hade tänkt att bara ha sånt som jag själv vill, liksom tycker är roligt. Det kan vara kort på barnen eller någonting sånt där. Men sånt som jag vill dela lägger jag upp på den här kanalen, så se till att prenumerera. Det kommer förmodligen bli flera postningar i veckan vissa gånger och färre andra, men Veckans Hesselbom är för att det ska låta lite käckt och sådär. Jag hoppas att vi ses. Hej!